Matti är liten. Little pony. Ni busnar lite där. Lillen försöker nog lite så. Ja. Ska vi checka på andra sidan? Ja. Allting på plats där. Nej, det är så någonting fast. Matti bara, jag kan nog jag gå. Jag skulle nog vilja ha lite action. Simon. Ska man bara gå närmare? Matti, vad du är tråkig. Alltså för han är liten nu. Ja. Ponny. Ska bara din nasar på marken istället för att det ska rulla sig. Ja. Nej, inte kan det vara allt uppa här då om hon känner att hon kan göra det nu. Men hej, nu kom du i vägen. Eller vi vet inte ännu. Ska Matti och ska de samtidigt? Nej, men. Matti, nu kom du nära. Kvinna. Ja. Det var gulligt. Lite sött, va? Matti han trullar sig här i manegen för jag tror inte han har fattat att han kan göra det. Jag vill ha Lillo faktiskt ibland som ska få klia av sig. Ja. Kiva Matti, jag har som bossat dig ganska länge idag. Nej, Vad andra sidan? han blev nöjd här nu. Lillo kom nu åter en gång. Ja, han ska börja rusa på nytt. Oj, gullerna. Och så bra att du var där bredvid varandra. Älgen kommer upp där. Kan de väl busna lite nu då? Kanske. Kanske inte. Vi ska pipa spark lite först. Jag kan gå dit och smaka lite. Ja, ja. Pony. Så kan Matti sina mindre ut. Jag tänkte när hon står ni. Okej, 40. Kan ni? Oj. Oj. Matti, hon är lite snabbare än Lina och svänga hon. Matti är ju väldigt sådär att om man är för långt fram så tvärnitar han. Ja. Ska ni få? Jag vill träna lite nu. I may be small but I'm fast. Oj. Kom igen. Pinga, pinga. Matti bara, kolla en till, en tredje häst. Nu har hon hämtat satan. Han var ju snabbande lill. Oj, kommer raben fram.